Ryskan Julia Jefimova ser ut att få tävla i OS. Idrottsdomstolen valde nämligen på fredagen att lyfta hennes avstängning då man anser att en atlet inte kan straffas två gånger för samma brott. Den före detta förbundskaptenen i simning, Hans Chronak, kan inte förstå beslutet att häva avstängningen. Jag tycker det är jävla bedrövligt. Ja. Hur tror du att det här liksom påverkar hennes konkurrenter? Att det blir så här fram och tillbaka och nu får hon till slut tävla? Ja, jag vet inte. Men det har ju varit massa konceptioner och gamla bifrutiner. De är väl ganska luttrade, men det är ingen som kommer liksom att klappa henne på axeln precis. Mm.